Det här kan väl knappast vara annat än utvecklingsstörda idioter. Samhällets avskum. Det sjukaste av allt sjukt. HBTQ. Eller jag vet inte. Alltså det här ligger helt utanför vad jag fick lära mig i skolan. Att sånt här överhuvudtaget får finnas. Det är helt knäppt. Det är korkat. Insane. Vad är det för samhälle vi har? Ja, det är ingenting som jag kan skryta över. Jag skäms över att vara svensk medborgare.